Okej, mina damer och herrar, det har nu blivit söndag igen och dags för en ny video. Och jag tänkte att ja, men vi kör en Pokémon Go-vlogg. Jag var lite osäker först om jag skulle göra, för jag trodde faktiskt att det skulle börja regna idag under dagen. Men det har faktiskt inte gjort det. Så jag tänkte att då kan vi ju köra det då. Så vi kör igång. Då tar vi och fångar den första för dagen då. Och det ser ut som att vi har två stycken här. En liten spindel och en, där vi tar det här. Chippet. Lilla spöke-pokémonen. 242. Vi kör ett pineapple på den här. Och en ultra. Får vi ändå dubbelt. Och den här vet jag att jag kommer få på första kastet. För de brukar vara ganska så lätta. Vi ska se här. Ja, jag hade rätt. Första får jag den för. Fånga 40 spök-pokémon. Okej. Okay. Ja. Det är väl någonting jag ska göra då. Ja, det kommer ju ta lite tid bara. Men vi har ingen brådska. En liten fågel. Sparrow. Jag vet inte riktigt vad det här är för fågel. Eller riktigt om det är någon kråka eller någonting sånt. Sen ska jag göra 49 stycken Great Throws också. Men det ska jag nog klara av. Med lite tid och lust. Eller tid av. Den här spindeln kan jag låta vara. Den får någon annan ta eller något. Om de känner för att göra det. Ja, det är lite saker här på nearby. Men vi går vidare. Jag hade också tänkt idag att evolva några av mina shinies idag också. Alltså de som jag kan evolva fram. Men vi tar först den här. Ja, klummeluren, vad det nu kan vara för någonting. En Wobbat är det i alla fall. Vi tar en Great Ball. Om den inte... Ja, jag trodde att den skulle dodga där. Men det blev en nice throw. Sådär. Gotcha. Skolesen är ju bra. Den här har jag ju evolvat en gång. Det gjorde jag för ett tag sedan. Och där har vi en liten pingvin. En Piplup. Det är ju inte fel. Vi tar den här med en ultraboll och utan något hallon. Se om det kommer gå bra. Men det tror jag. Nej. Då tar vi ett hallon. Och en... Ja, vi kör en ultra då. Sådär. Kan vi få den här nu då? Ska jag hålla dem rosa? Nej, den hoppar ut. Slänger ett rakt kast där. Inget bra kast. Ska vi få den nu? Sådär. Nu gick det bättre. Vi fluff och spångar. Den här verkar man inte kunna evolva. För det var ingen sån vanlig Piplup. Det var en med sån här rolig hatt på. Ja, men det finns ju vanliga Piplups som jag kan evolva. Då ska jag evolva fram den första shinyn nu då. Men frågan är bara vilka det kommer bli. Men det får jag gå in och kolla här då. På Pokémon. Så då ska vi ha shinies då. Och så får vi Risen. Då har vi lite olika här då. En Ghost-type spök-pokémon. Nu kan jag inte evolva den hela vägen då. Men ändå en väg. Så vi kör då. Nu evolvar vi en Duskull då. Lite spooky. Men det är alltid trevligt med lite spök-pokémon. Så vi får se vad det blir sen. Det var en Duskklops då. Jag fick 802 då. Inte så jättemycket att höra för. Men det var en i alla fall. Ja, jag ska inte evolva just nu. Jag gör det sen om ett tag. Men det är lite här jag i alla fall. Sen
kunde vi. Våran två dagars sprit då. Så vi tar den här. En liten Roselia. Det var inte så länge sedan jag tog en sån här. Både ett vanligt hallon och en ultra. Det ska nog gå bra det. Lite svårt bara att få great throws och nice. Jag hade velat få ett nice throw i alla fall. Excellent kanske kan vara lite svårt. Men det gick ju bra att få den i alla fall. Fånga 30 grästype Pokémon skulle jag göra. Okej, okay. Ja, det är lite sådana här olika uppdrag som kommer lite då och då. Men det är roligt att det är lite sånt som man kan ha någonting att göra i spelet. Nästa Pokémon är faktiskt en shiny som jag faktiskt har tänkt att evolva ganska så länge nu. Men jag har liksom bara glömt av det. Men det blir nu då istället, och det är då en Gibble här som jag ska evolva hela vägen upp då. Från första utvecklingen till slututvecklingen då. Här har vi första då. Och det är en Gabite då. Jag vet inte riktigt om jag uttalar det rätt. Men då ska vi evolva den här då till sista då, som jag också har glömt av vad den heter, för det var så länge sedan jag evolvade den här. Vi har ju liksom den här i vanlig form, inte alltså i shiny. Så vi har den här då. Nu har han inte läst vad det stod. Garchomp hette den här. Så var det. Och den fick 1503. Den här blir som jag hade kunnat maxa den, vilket jag inte kan göra nu. 3754. Och det tycker jag faktiskt är bra. Jag ska kolla här. Jag har även henne här på 3301 också. Så nu har jag två stycken shiny Garchomps. Och den här kan jag ju liksom använda i raider och sånt också. Och den andra är en sån som jag typ lägger in i gym. Då ska den tredje shiny evolvas nu då. Och det är en Krogunk då. Och den här fick jag faktiskt på Pokémon Go-fest-eventet 2021 som var i somras. Och jag gjorde en video på det då. Och den här fick jag faktiskt på film då. Det var lite roligt faktiskt. Så om ni vill kolla in den, jag kan lägga en länk i beskrivningen eller någonting. Men vi kör då. Krogunk ända upp då. Den här kommer jag inte heller ihåg vad den hette. Som att det var så länge sedan jag evolvade den, alltså en vanlig. Så då blir det lite svårt att komma ihåg, ibland glömmer man av då. Men väldigt cool måste jag säga. Ja, det var väldigt långt ord. Toski Croak heter den här då. Spännande, spännande. Ja, jag har väldigt många shinies, 243. Ja, jag har ju kämpat väldigt länge för att få dem här. Och några har jag liksom fått i byte också. Men det är bra. En Drowsy. Den här kommer jag ihåg att jag fångade väldigt mycket när Pokémon Go släpptes för 5 år sedan. Men nu ser man dem inte lika ofta. Jag kommer ihåg när Pokémon Go släpptes så var det typ Drowsy, Eevee, Pidgeys. Alltså det var typ de som var de vanligaste. Men nu är det väldigt mycket gott och blandat. 125 Stardust fick vi. Ja, de kan ju vara shiny också, vi bara shiny-checka dem. Lite shiny. Kan du? Ja, du kan bara, men du är ingen shiny. Bara kolla där, fladdermusen bara för det. Nej. Och då är väl inte Apon det heller. Nej. Sån tur hade vi inte idag. Jag sitter faktiskt kvar på samma ställe. Det är bara det att jag bara flyttat mig en liten bit bara. Men nu ska jag faktiskt evolva en liten speciell Pokémon här. Det går den här då, Pokémon. Nu vet jag vad det är vi här. Ken Mega Evolve. Då ska jag faktiskt evolva en Mega Pokémon här då. Och det blir en Mega Beedrill då. Så ska vi göra den här då. Så evolve, yes.
Omega är lite speciell, det är typ att de är, ja, men lite kraftigare. De, vet du, vilka var det i Raider förut. Och nu kommer den här gälla lite längre då. Den kommer kunna vara i megaform då i 8 timmar. Så efter 8 timmar då, så är den en vanlig bydrill igen då. Den är väldigt cool i alla fall. Ja, det var den då. Det blev Shiny nummer 4 nu då, den fjärde har jag evolvat. Det har blivit några stycken. Det var väldigt mycket drowsies idag måste jag säga. Men ingen Shiny. Jag har inte ens en Shiny drowsy. Hade ju varit roligt att få. Jag snurrade på Pokestop i alla fall. Då fick jag 2 vanliga Pokeballar och en Great Ball. Väldigt härligt. Och där var någon som rymde. Ja, är det så? Sen verkar det vara något sånt där Team Rocket gym, eller Team Rocket Pokestop där borta. Ja, men det tar jag inte just nu. Det kan jag ta senare eller någonting. Det märks också att hösten har kommit nu med. Och jag kan ta och visa vad jag menar. Som ni ser här så är det en massa löv. Jajamän, fullt av löv här. Men jag tänker faktiskt att den här sommaren 2021 har faktiskt varit väldigt bra. Det har väl varit ibland att jag liksom regnat och så. Men annars har det liksom varit väldigt varmt. Det har ju liksom varit ibland, i alla fall i slutet på juni, så kommer jag ihåg att det var, vet du, det, runt 25-26 grader i vattnet. Och även sen i mitten på juli. Och det är inte ofta det är det i Sverige. Det brukar väl vara ungefär max 20-21 grader som mest. Alltså ibland så har det varit typ 22-23. Men 25-26 grader, det är inte ofta det. Så jag tycker att den här sommaren har varit en bra sommar.